Ska Abdi och Kiara åka bil? Åka hämta folk? Nej, vi ska inte åka och hämta någon, men jag ska titta här bara så att det där var också låst. Nej. Men vad hände med Uffe? Jag tror att han är där uppe. Jag gav Uffe kaffe med sockertablett som Abdi har gjort själv hemma. Han blev helt galen. Okej. Han sa att han skulle göra dumheter och jag sa Uffe, det är inte bra. Det här är mind controlling pills. Så jag sa till Uffe, lura polis. Jag är här nu, ska lukta efter Kiara. Jag menar, nej, nej, nej! Jag ljuger! Därför. Jag försöker få Uffe att locka bort alla polis! Kom nu vännen. Men vet du det, Adi? Ja? Kan jag få söka igenom dig? Du är inte misstänkt för någonting utan jag vill bara se så att du inte har med dig Ah, någonting. absolut. Du får söka mig Får jag hur göra det? mycket du vill. Ta på mig! Tack vännen. Ta allting! Alla kläder, alltihop! Abdi kan ta av sig. Inga problem. Snyggt Abdi. Jag menar Adi, sätt på dig din tröja för fan. Vad säger du? Du inte kollat? Okej, Abdi sätter på. Ja, sätt på dig tröjan. Ah, mycket. Bra, bra. Kom nu. Oh, Nu ska vi gå ut. jag hör på din röst, du är lite generad. Ja, det är klart jag blir generad när en naken man ställer sig framför mig alltså. Oh! Ni är inte bara halvnaken, inte helt. Du vill ha helt? Vad sa du? Du vill ha helt? Jag var bara halv. Ja, helt. Eller nej. Okej, okay, Abbe Nej, nej, fixar. nej, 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 nej. Jag vill inte se, jag vill inte se. Kom nu vännen. Abdi, Abdi nej, jag vill kommer! inte, nej, Titta! Abdi, jag vill inte se något mera, nu, kom igen, ut, jag måste blunda. Okej, jag går framåt lite. Nej, Abdi, du är fortfarande naken. Abdi, du tycker om Abdi? Ja, Abdi, du är en underbar människa, men jag vill inte se dig naken, snälla. Men jag vill se Kiara. Jag menar fin. Ja, kom nu. Det här är mycket bättre. Men Abdi, på med byxorna. Är du säker? Kom nu, vet du, jag har jättebråttom. Snälla. Aha! Okej, okay, Abdi, lyssna. Tack Ska Abdi. du låsa dörren nu? Glöm inte låsa, du inte Ja, jag låsa ska in låsa. Abdi igen. Nej, jag har inte låst in dig. Alla... Du följde inte med de andra. Nej, men jag trodde vi skulle... Hörni, Nej. jag behöver lite hjälp utav er. Vi har inte gjort Inte nu. någonting tillsammans, jag lovar. Abdi. Håll koll på Abdi. Ja. Hejsan. Hej hej. Ska jag visa dig vad jag visar Kiara? Nej, det behövs inte. Du är säker? Jag är helt säker. Kiara blev lite generad. Jättekul.